Nu är det uppgiften 11 och 17 i kapitel 1. Jag läser uppgiften. Det ser så här. I en frågesport får du plus 2 poäng om du svarar rätt, men minus 3 poäng om du svarar fel. Undersök om det är möjligt att du kan ha 0 poäng efter att ha svarat på 10 stycken frågor och 0 poäng efter att ha svarat på 8 stycken frågor. Man tittar på poängsmässigt då. Då borde man kunna få mer rätt än fel, om man säger så. Så. Men det står där också att vi ska undersöka. Så det är lika bra att börja i mitten. Till exempel, jag vill att båda har 5. 5 rätt och 5 fel. Så plus 2 poäng där. Och 5 rätt. Och 5 fel, helt enkelt. Det här är A. Då har man 10 minus 15. Då har man nej, svarar. Men vi provar att det är mer rätt då. Alltså mer rätt. Minus 3 fortfarande. Men det är 4 nu. Alltså 6 rätt. Och 4 fel. Så har vi 12 poäng. Positiv. Och 12 poäng negativ. Och den nummer. Ja, det är möjligt. Det räcker där. Ska vi titta på B. Om det är möjligt också. Vi börjar som sagt igen i den när de är lika. Så vi har 8 stycken frågor. Så vi har plus 2 poäng, 4. Minus 3 poäng, 4. Fel. Så har vi 8 minus 12. Nej. Vi tittar att det blir mer. Rätt då. Vi har 5 rätt och 3 fel. Så vi har 10 och vi har 9 där. Nej, fortfarande. Alltså det är inte 0. Om vi gör det mer rätt då, alltså det blir 6. Det blir mer och det blir här mindre. Så det blir aldrig bli 0. Så svaret på den här är nej. Det är inte möjligt.